historia handlar om hur vi föreställer oss både det samhälle som vi har idag och det som har funnits förut. Och därför så handlar historia slutligen alltid om makt. Det handlar om hur man vill berätta för omvärlden vem man är idag och vem man har varit tidigare. Jag har alltid varit intresserad i min forskning av frågor som rör migration, rasism, kolonialism, men också just hur historia blir meningsfullt i samtiden. Hur man använder sig av historia i samhället, och de olika aspekterna sammanförs i min forskning. Min avhandling handlar om historiska jubileer som har firat svensk bosättarkolonialism i Amerika. Nya Sverige-kolonin grundades 1638 på Amerikas östkust i det som kallas för Delaware-dalen. Det ligger ungefär mitt i den amerikanska Atlantkusten, runt delstaterna Delaware, Pennsylvania och New Jersey. De svenska pionjärerna, de anlände till den amerikanska mellanvästern i 1800-talets mitt. Det handlar framförallt om delstater som Illinois, Minnesota, Nebraska och Iowa och så vidare. När det gäller berättelser om hur den här historien om svenskar anlände till Amerika och bosatte sig där, och kanske framförallt den här nya Sverige-kolonin, så har den fram tills för ganska nyligen inte diskuterats i ett sammanhang av kolonialism. Man har tolkat det som början på svensk emigration. Från 30-talet och framåt så var det många politiska representanter från både Sverige och USA. Från regeringar och delstatsregeringar. Och de har vid olika tillfällen representerat och berättat den här historien som att den handlar om just politisk vänskap, till exempel. Man berättar hur nya Sverige utgör grunden för en 300-årig historia om svensk-amerikanska vänskapliga relationer. Och det är en historia som formas av de här politiska intressena som har funnits under de här jubileerna. Det är i grunden en chauvinistisk historia. Den är eurocentrisk och utgår ifrån att svenskarnas ankomst till Amerika är så att säga det viktiga i Amerikas historia. Den bortser helt från de Lenape-indianer som bodde i området innan och även efter när kolonins grundande, och som fortfarande finns i väldigt stora antal i Delaware-dalen. Så att en viktig del i det är att se hur den här nya Sverige-kolonin faktiskt är en del i en kolonial berättelse som i grunden handlar om hur svenskar var en del av fördrivningen av indianer. Man måste inte fira historier om kolonialism, till exempel. Anledningen till att man fortsätter att göra det är för att de här samtida intressena, de politiska och kommersiella intressena, är och har varit så starka. Och så länge de intressena är större än omsorgen för vilken historia som man förmedlar, då kommer man säkert att fortsätta att fira dem. Men jag hoppas att man kan lyfta blicken lite och faktiskt tänka på vilken historia som man förmedlar och vilka grupper som får vara och inte får vara en del av den. Vad den egentligen betyder när man säger att svenskar har civiliserat en kontinent.